Välkomna till utställningen Numbness and Serenity. Jag arbetar framförallt i serieform. Och de här olika serierna har jag döpt till makttitlar beroende på vilken egenskap jag tänker att målningarna har. Och i den här utställningen så är här två stycken serier. De handlar om maktrelationer. Och jag är intresserad av maktrelationer för de är så komplexa. De finns överallt i alla relationer och de skiftar beroende på vem man är och var man är. Jo, men jag jobbar ju med motsatser. Så att det kan vara både det här inbjudande och trygga, någonting man kan luta sig på. Men också det här som skapar utanförskap och disciplinering och kontroll och sådär. Så det är de två punkterna. Men egentligen så är det ju det här emellan jag är intresserad av. Att det kan ske som i en relation så kan allting finnas inom det här spektrat. Och det är ju så komplext. Och det är ju det jag försöker bearbeta eller illustrera det på något vis. Och i den här utställningen så finns det två serier. Det är The Gatekeepers. Det är den röda här. Och den gula här. Om man översätter gatekeeper så är det portvakt. Och en portvakt är någon som kan släppa in och skydda eller stänga ute och skapa utanförskap. Och just gatekeepern, de går ut lite i rummet. Liksom. Den andra serien är conductors. Det är de här och framför och även i de två små rummen. Och om man översätter conductors så är det dirigent. Och de... Jag tänker att det här är som armliknande delar, de här. Och armar som kan hålla om eller guida och valla. Eller hålla fast och styra och kontrollera. Alla conductorsarna, de lutar utåt. Så att rummet, när man kommer in så tänker jag att man ska bli lite omfamnad av rummet. Och det kan man uppleva i olika. Det kan ju vara mysigt eller så att någon som känner sig lite trängd. Alltså, jag hade ju tyckt att det var jätteskönt att det var svart och vitt. Att man inte behövde förhålla sig hela tiden. Och det är väl det också, den här titeln Serenity, frid. Att det, man kan inte gå i frid här i världen. För att man ska jämt förhålla sig och man har ett ansvar gentemot andra beroende på vilken position man har på en maktskala. Det kan ju vara mellan förälder, barn, lärare, elev, privatperson, myndighet. Privatperson, politiker, där är liksom, man innehar ju många positioner på samma gång. Och det fascinerar mig och jag tycker det är jobbigt. Men jag tänker nog lite att de här är, det är ju speciellt gatekeepers, de är ju som byggnader mer kanske än conductors. Men jag ser det ändå som att de här är karaktärer som har sin agenda. Kanske en typ av AI. Och att det är väl lite det... Att jag skulle vilja lämna det öppet. Att det är det man inte riktigt vet. Vad är agendan? Är det någonting som tillhör en utopi eller en dystopi eller inget av det? Eller någonting mitt emellan? Det är ju, jag blev ju lite stressad av arkitektur. Hus och bilar och liksom när det är tydligt någon som har tänkt hur jag ska röra mig. Hur jag ska bete mig gentemot om jag går på stranden längs havet eller i skog. Träden som omger mig, de struntar ju fullständigt i om jag är där eller inte. Men en byggnad finns ju där för att någon har bestämt att det står här och här ska människor bo eller här ska en affär ligga. Eller liksom. Och den där friheten med att det här, den här trädet, den står där oavsett om vi är där eller inte. Så det är väl också någon slags bearbetning att jag... avbildar det som jag både tycker är jobbigt och fascineras av. Och när man kommer in i rummet här så önskar jag att det första intrycket man ska få när man kommer in det är att de här målningarna, det är rakt, stabilt och tungt. Men att sen när man kommer närmare då ser man att det är ingen linje är helt rak. Det är en liten mänsklig hand som har dragit linjerna. Och i skarvarna här så är det röd färg. Så när jag målar så lägger jag först en röd grund. Så hela målningen är röd. Och sen så lägger jag rand för rand, lager för lager. Och det här röda, dels så tycker jag att det ger en vibration till de andra färgerna.
Men jag associerar den här röda färgen också till något kroppsligt, till blod eller kött. Och det är också, och då tänker jag att det blir något sårbart i de här stora konstruktionerna. Att de är egentligen ganska ömtåliga trots att de är stora och ger intrycket av att vara stabila. Jag har en väldigt metodisk arbetsprocess. Jag skissar i mitt anteckningsblock med blyerts på papper. Sen så antingen så bygger jag en liten tredimensionell modell eller så målar jag jag målar alltid en liten skiss. Och de är skalenliga, så då kan jag mäta upp dem sen. Jag mäter när jag tecknar upp motivet och sen så målar jag. På det sättet så tar jag liksom alla mina beslut när jag gör den lilla skissen. För avsaknaden av frihet gör att jag känner mig fri. För då behöver jag inte tänka så mycket när jag gör de här stora målningarna. Serenity kan man översätta till frid, ett lugn. Och det här lugnet är någonting som jag söker. Att bara känna frid, att jag vet vad jag ska göra. Jag behöver inte tänka, det är bestämt och liksom sådär. Och det, så kan man ju relatera till en maktrelation också, att man följer. Och att det är jätteskönt att bara luta sig på någon annan och inte behöva tänka. Sen namnes betyder avdomnad. Och det är det som jag är rädd för. Att man bara följer med och så ifrågasätter man inte utan att det blir något negativt. Så det är de två orden som jag har haft lite i åtanke när jag har jobbat. Så serenity söker jag, namnes är jag rädd för.